Det finns människor som med hängivenhet och på stort allvar väljer att leva fullständigt obegripligt. De är inte många, de blir färre och färre, men de är envisa. Arne är nog en av de envisaste. I 25 år nu har han levt ett liv som förefaller lindrigt sagt överdrivet torftigt. Och han visar inga tecken på bot och bättring. Tvärtom. Detta ställe, det ser ju pörsligt eländet ut. Jag jämför denna köja med grannshus. Men här inne, tänk när det är ovär ute. Stormar. Tänk vad mysigt är det med, inte med sån här köja. Och skulle det bli 30 grader kallt och förskräckligt oväder, då går jag ner i källaren här nere faktiskt. Det är lugnt och gott. Och samma temperatur jämtes det. Det finns inget mysigare ställe i ett slott eller någonting. Kan det bli lika trivsamt i ett slott som i en sån här komposthög. Och så gäller det här nere att bli fin golvvärme, vet du. Och så trivseldomen. Här har jag både katter och rötter över taket. Arnes koja är ett slags restmaterialbygge. Delvis utgrävd och delvis ett övertäckt vedupplag. Som gammal elektriker har han försett sig med ljus och värme. Och från sängen har han allt inom räckhåll. Kojan ligger öppet intill en väg och Arne kallar sig själv före detta eremit. Men säger också att han tillhör en utrotningshotad art. Jag bluffar. Jag säger ju att jag skiter utseende. Och då... Och så är det där, förstår du, en gammal gubbe på snart 80 år. Jag har gjort betaken åt de gamla tanter som är noga med utseende. Det har jag liv för nu. Det är jag likadan. Och jag klipper ju hår också ibland, förstår du. Men alltså... Denne tösa, då var jag mer sketen än någon gång förut, förstår du. Så det kan inte vara utseende som behagar henne. Förstår du, när ni inte klappar hår på väldigt länge, då blir det så. Jag har krulligt hår också då, så det tvinner sig. Annars, typ... På grimager, normalt när jag är helt sant. Ska jag klappa här också? Här blir jag som Per Albin.
Nu gör jag någonting som jag egentligen inte törs. När jag är ensam. Titta mig i spegeln. Nu gör jag det inför kameran. Jag ska ställa ordning badrum där nere i källaren. Det ska vara. Då kommer jag bli på götten nu. Det har jag haft som stor högtidsstund. Och sätter på musik i radio. Och så badade de i ett vatten och sköljde sig en massa vatten. Och så får jag reskjorta på detta. Det här är svårt att förstå sig på. Man måste väl ha ett mål här i livet. Arbeta upp sig. Hur kan man vara nöjd och belåten på ingenting? Vi ska välja ut det hemskaste stället på jordklotet. Och det ska du förvandla till paradis. Det är vår maximum. Du ska inte gå och leta efter det finaste stället som finns på jorden. Och så sen ökna själv till lustgård på livet. Du ska odla upp myra eller ödemark till en fin trädgård. Det är någonting tycker jag. Så kunde jag bli morsken i natten och det får bli som den vill. I could have been a sailor, I could have been a cook. A real life lover, could have been a book. Could have been a signpost, could have been a clock. Jag har en högtid när jag skjuter och slagger på morgonen. Då har jag olika ställen med liten utsikt och filosoferar. Och så när jag hämtar vatten, det är också lite filosof. Då minns jag hur det var när jag bodde där i den dungen. Då kommer nya minnen, så jag behöver inte fara runt jorden för att uppleva. Och bättre högtidstunder jag har berg med täller i. Ibland blir jag på nätter, jag kommer upp och får utsikt. Det har jag Borsk Tullskogen under mig. Och så ser jag TV-master Bäckefors och Sigmund Karlstam. Och då har jag ett stycke evighet där många intryck jag har i det moderna livet samlat. Det är flera smaker som trivs i lag, om man ska säga mentaliteter, smaker, jag är dålig på ord, förstår du? Stämningar som samarbetar. Då begriper jag att detta med tiden. Det förstod du. Att vårt tidsbegrepp, det är många frågetecken kring det. Jag undrar om jag har missat någonting viktigt. Jag menar, jag har ingen högtid när jag går ut i köket och hämtar vatten. Allt jag ser är att disken inte är gjord och på köksbordet så ligger det en räkning som vill bli betald. Inte fasen är det någon upplevelse att tala om. För Arne är det andra lagar som styr. Han gör inte längre skillnad på tiden, en tom konservburk eller en soluppgång. För 1 000 000 nollor, 8 000 000 nollor, det är noll ändå.
Lite, vad är detta för något? Jag blir så gullig att han är lite rädd för mig nu. Eller rakorna. Men det, jag är så mallig att jag kan glä mig. Jag är smågripp, förstår du? Det lever. Så jag är inte ensam här nere på Bakgrädde. Jag har mycket sällskap. En fackman, han vet vad det är. Vad en sån här hette. Men det vet inte jag. Och så ska det väl bli en fjäril en gång i tiden detta, va? Ut och flyga. Det är inte så många i Sverige som lever som Arne. Och om myndigheterna fick bestämma så skulle väl inte Arne heller göra det. Men nu äger han faktiskt marken han bor på. Han är myndig, fullt frisk, ostraffad och inte minst svensk. Så Arne gör som han vill, även om till exempel EU inte ser med blida ögon på Arne. Han konsumerar helt enkelt för lite. Och det är allvarligt. Det är ju mer ett liv att gå ensam. Och då går jag ofta från ställe till ställe så där och tittar. Kare lite här och lite där. Kanske jag fastnar för något som jag tycker är väldigt intressant. Då kan jag begå nästan ett dygn rent av. Och jobba till jag är alldeles dystrött. Det är med kärleksfull hand som har Kare gjort. Det brist på fruntimmer som... Den har ju inte fruntimmer att smeka. Då smeker jag moder jord, ja. Det är inte grant. Arnes bostäder har växlat genom åren. Han har bott i en båt. I ett växthus. I en buss. Eller en koja. Det viktigaste har inte varit fasaden. Inte att visa upp någonting färdigt, utan att ställa frågorna. Finaste kärlekshistoria jag har som jag tänker på. Jag blir på gött humör när jag tänker den bland fåglar. Då kommer fågelhannen först. Och så börjar han på att bygga... Lägger ihop rishyggor, börjar på att bygga bo på olika platser. Han gör inte färdigt, men han gör på olika ställen. Så när det är 10-14 år och så kommer fru hans, hona, och provligger dessa olika ställen. Och där hon trivs bäst, då fortsätter det att bygga det boet färdigt. Hjälps åt då och bygger det färdigt. Det tycker jag är väldigt fint samspel. Mm. Tycker det att det är en något förröst människa då äter på ett vis. Och sen har jag ju det här med sportcyklister som är ute. Det är medelsvenskar om ni säger. Då mår jag lite till. Då kommer gubben först på cykel och trampar. Och så är bra stund att jag så kommer fruva. Rysin och andra och grejer att kursen om henne. Då är det han som bestämmer takten och är tvungen att följa med. Jag tycker inte det är ett fint samspel. Jag brukar jämföra dessa två. Jag ger upp. Dessutom har han i ett kulturhus i Säffle, Sylvenska villan, ett eget porträtt. Arne Ottosson, livsfilosof och asket. I många år levde Arne i hamnen i Säffle. Och Arne blev ett begrepp. Arne på båten. En del förstod honom. Andra skakade på huvudet. Det är lite för enkelt för mig. Om jag bara är som alla andra, då är jag på rätt väg. Jag har inte varit nöjd med det. Mm. Med det påstående eller så. Jag funderar på att man är konstig, men det är ju, jag har ju rätt egentligen. Och vet du, idag är utåtriktad. Det är ett hedersbegrepp. Där skriver jag utåtriktad.
Men vi ska ha inåtriktad folk som reflekterar också. Nicolén heter han. Som talar på en... När jag ser ut i naturen, då tror jag på Gud, sa han. Jag tyckte det var väldigt fin. Var det Nicolén som sa det? Nicolén, ja. Kurt Nicolén. Ja, sa det i radion häromdagen. Vi frågade om han tror på Gud, han nekar att det och grejer. Men så kom han fram till att när han ser undret ut i naturen, då sa han, tror jag på Gud. Så jag tycker det var fint sagt. Mm. Det är också ett möte. Ja, det protesterar du emot. Du tror på Gud jämt och ständigt. Det är en annan sorts tro, den är inte lika. Ja, men det brukar vi. Katter ska... Det är inte mjölk, det är egentligen inte kattmat. Men vi har också vänkt sig på att vi ska ha mjölk. Mina katter. Det låter ju som det var kattmatet, men kanske inte är det. Det påstår att fackmänna har sina åsikter, skulle. Vi har varit och sagt att... En del att vi behåller i magen åt den mjölken, det säger att vi blir lös i magen. Så. Men kan inte lyssna på fackmanna egentligen? Nej, det går inte. Äta och dricka någonting? Nej, absolut inte. Då finner du slå igen butiken. Ja, då går det nog bara att tänga då. Vår makrillfilé. Så. Mjölkbröd, vad vill du ha i den där för någonting? Och vi tar limpa. Russinlimpa? Ja, en råkaka. En sån. Och en sådan? Ja. Och sen Mariekex. Mariekex, förlåt. Detta är lyx. Det är lyx där. Det skulle vara grovt rågmjölk skulle jag köpa på gröt, förstår du? Det får jag ju. När vi har ju rört med 20 portioner nyponpulver i veckan. Det är väl en liten last. Men jag mår bra. Det är ju nyttigt också. Men det äter jag tört. Alltså det gör du? Ja. Alltså pulver det blir ju väl lite gas och toga. Det tror jag det gör. Det är möjligt, det kan bli det då. Men en vegetarian luktar det inte så illa som åt det. Jag tror en som äter kött. Nej. Det är möjligt. Jag har inte jämfört det så jag kan inte svara. Men skillnad på kaninpill och kattskit. Den är hemskt. Det kanske är. Ja. Det är kaniner. Ja, det är lite lugnare. Det är inte detsamma. Arne var själv lanthandlare med en egen butik här i Ingrerud. Det var under krigsåren på 40-talet och att vara lanthandlare då var inte lätt. Några tog livet av sig och några hoppade av som Arne. Nu katter ska ni på mat. Vi ska vara 12 stycken. Är det hela alla 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kattra har en gud i också. Vi kallar dem för katten. Och är jag snäll emot en katt, det observerar Dumpses gud alltså. Jag har fått lite Dumpses livsfilosofi, förstår du? Därför att den som har gjort katter, han lönar mig med det. Så jag förstår Dumpses temperament. Det är ljud, det får du ju. Vi har mycket att lära katter. Det är Dumpses sätt att slappna av.
Det är inte många civiliserade människor som kan det egentligen. Det är väl Jora som lär ut det där vi kunde slappna av muskler och allting. Du är inte så dumt att tänk på att jag fotar dig. Trött när jag glömmer det. Vad vet du, Erik? Det är det. Men hur var det nu med lanthandeln? Gick den omkull, eller? Jag tänker det på ett litet annat vis. Jag hade hyresgäster och trivdes inte. Och jag trivdes inte med affären. Jag hade både pengar och tidpunkter och grejer. Så jag ville dra mig undan och bli ensam. Och då sålde jag det. Kocken, egendomen behöll jag kvar. Och sen skoverade jag ut i Sverige som luffare. Gjorde du det? Ja. Cyklade ner till Malmö och där tog det cykel. Jag fick tillbaka den sen. Uh-huh. Jag ställde in en buskage och gick in på bibliotek i Malmö. Och så gick jag hit hem. Det var en stor upplevelse. Mm. Gick genom hela Sverige upp hit? På 65 var det väl jag hade pengar. Skubera. Det är en hel en upplevelse. Så då skaffade en liten båt och stack iväg till Vinga. Jag hade mycket äventyr där att fundera på. Mm. Det är någon sorts frihetsbegär jag har. Vi prövar på olika sorters jobb. När jag blir van jobbet, det går av sig själv, då tröttnar jag på det. Uh-huh. Så länge det är nytt och plågsamt, då tycker jag det är intressant. Att jag bor här, det är egentligen där folk är intresserade av mig igen. Det är ganska liknande hur jag bor. Jag vill lite frys igen till vintern. Nej. Och så vill jag ha mat. Jag klarar mig ju en månad utan mat på det. Då har jag kontakt med Jora. Alltså. Och vegetarian är jag väl. Hunger är den bästa kryddan, sa de förr. Det är ett sånt där ordspråk som jag tycker om. Ja. Det är så förskräckligt mycket visdom i detta. Att när man har matlust, vad gött. Knäckebrödkost smakar då. Eller ett råmjörsvälling, sånt där. Eller vad som helst. Ja. Eller morot, eller proteinsetal på jordgubbel. På sånt. Eller äpple. Mm. Which way you gonna fall? Which way you love? Which way you choose from? From the stars above. Which way you gonna stand? Which way you call? Which way you take for? Hur gör du med dygnet, Arne? Med sömn och vakenhet och sådär? Det varierar helt och hållet. Det när jag är intresserad åt en sak, då glömmer jag att söva. Då kommer en ur rytmen. Så då, natt och dag och sådär, det har ingen betydelse, eller? Poet. Så det väl det, för det varierar ju på sommaren och det har väldigt med åldern att göra. Att nu radion går. Du lyssnar mycket på radion? Ja, och resten det så har fler program försvunnit. Mm.
Och då begriper jag att då har jag varit sövd. Ja, då har du sovit över dem. Ja, och särskilt är det några bra program man vill höra på, då bygger jag, de brukar försvinna, då bygger jag sömna. Vad lyssnar du helst på då? För program och så? Jag tycker om debatter väldigt mycket. Och jag... Ja, det är ettan jag hör mest på. Mm. För jag... Jag vill komma underfund med någonting, få någonting att tänka på som man kan bearbeta. Annars tycker jag det är misslyckat, bortkastat tid. Få en ny infallsvinkel på saker och ting. Och det är ju så roligt. Det finns något som ger mig på gött humör. Jag ska komma underfund med vad jag är, vad jag söker. Jag är nyfiken. Jag vill ha reda på varför. Hur? Tänk när en gång vart varför blir besvarat. Var gåta löst som här jag grubblar på. Sen vet jag inte längre. Men i dikter finns det väldigt mycket sanningar. Lite svar på evigt liv. Där sitter en gubbe för flera hundra år sedan nu. Han känner en sak och får lust att skriva. Sen jag, nu kanske många hundra, kanske tusen ättrat, läser det han har skrivit och försöker förstå varför han skrev så och känner samma sak som han. Mm. Fast jag har lust att läsa och han har lust att skriva. Det är väl början på evigheten. Det är väl den odödliga själen rent av. Kanske Nobelpristagaren. Du sa någonting om sådana som mig. Ni får säga vad ni vill om sådana som mig. Men ni kan inte kalla dem feg. Vi riskerar vårt förstånd, så att säga, genom att fundera på tillvarens mening och sånt där. Lätt då. Han är fel. För vi bara virvar allting helt och hållet. En liten detalj blir så stor där. Gonna see the river man. Gonna tell him all I can. När jag dör ska världen leva lika skön som förr den var. Blåförgätning ej ska blomma, morgonsolen lyser klar. Gör mig herre till en stråle av den sol som lyser. Said she prayed today for the sky to blow away, or maybe stay. She wasn't sure. For when she thought of summer calling for. Gonna tell them all I